God morgon internet. En sak idag ska handla om hur det verkar som vi kan utrota malaria genom att genmanipulera myggor så att det inte föds några honor. Men det är en helt annan story jag måste börja med. För jag får ofta frågan om hur jag samlar inspiration och så till mina små dagliga funderingar. Och en del av det har ni ju redan fått när jag har berättat om vilka källor jag följer och hur min process ser ut och sådär. Men det finns en sak till och det är det här med att prata med folk och ta alla chanser att prata med folk. Och igår blev det väl då när jag skulle åka hemifrån USA så var det ju förseningar och sånt, det nämnde jag. Och jag behövde helt enkelt åka från en annan flygplats än den där jag stod och väntade. Och då var det en kvinna som erbjöd mig och några till att åka med. Och jag ska komma till de andra passagerarna också. Men vi fick alltså 2 timmar i bil. Och då visade det sig att den här kvinnan, hon är, förutom att hon är vd för 2 företag och oerhört driven, alldeles uppenbart. Och dessutom världens sämsta bilförare. Men det är en parentes. Hon är alltså professor i precisionsmedicin. Och hon är en av nyckeldeltagarna i Obamas initiativ. Jag har ju kollat upp det här och allting stämmer. I Obamas initiativ som han startade 2015. Där man avsatte 215 miljoner till ett arbete med just precisionsmedicin. Och precisionsmedicin, det handlar egentligen om att man istället för att gödsla ut medicin i breda allmänna doser så när någon är sjuk. Så ska man titta på den personens unika förutsättningar. Och med nästan motsvarigheten till laserkirurgi så sätter man in exakt rätt medicin. Och här är man ju nere på molekylär och cellnivå. Och det handlar ganska mycket om DNA. Och då kommer vi naturligtvis till att prata om CRISPR. Och det var helt underbart att sitta och lyssna och få tillfälle att under 2 timmar fråga henne om de här sakerna. Men en sak som hon berättade är att man nyligen har släppt en rapport. Den är färsk sen i måndags. Där, nu ska vi se här vad de heter, det här institutet som har släppt den. Det är alltså en London-grupp med forskare. Imperial College i London. De har alltså gjort en studie där man med ett stort antal myggor under kontrollerade förutsättningar, alltså i burar, har injicerat myggorna med en DNA-uppsättning som gör att de bara genererar manlig avkomma. Och det här skjuter man ju in med CRISPR då, som vi har pratat om tidigare, alltså där du kan gå in och manipulera generna i levande organismer. Och sen när de då förökar sig så kommer de med stor sannolikhet då att inte föda några honor i den populationen. Och det tar alltså 8 generationer bara, sen är alla honor eradikerade, vilket ju betyder att då avstannar ju arten och de dör ut. Och jag ska lägga en länk, för det är ett fantastiskt experiment man har gjort här. Och det här väcker ju så mycket tankar och frågor och funderingar. Att det här är ju ett oåterkalleligt ingrepp som du gör i ekosystemet när du utrotar en hel art på det här viset. Och det kan ju vara oerhört lockande att göra det om det till exempel kan leda till att vi inte har någon malaria längre. Men samtidigt så är det ju så komplexa system och så oöverblickbart så att jag måste erkänna att lite skrämmande är den här tanken. Och det här med att göra en population infertil och se till att det inte är några honor som kan föda barn och sådär, det känner vi igen ifrån A Handmaid's Tale. Och det är lätt att se riskerna med detta. Men det sköna när jag satt och pratade med henne, det var ju vilken oerhörd entusiasm hon kände för det här. Och hur övertygad hon är att 5-10 år max så har vi alltså den här sortens användning av CRISPR i bred bas. Och det där är häftigt. Och utifrån det här, då, det här samtalet som vi hade i bilen, så har jag nu suttit på en 8 timmars flygning och i princip bara pluggat på om CRISPR. Och utifrån det så kommer jag nu liksom att fortsätta en ny utforskande resa. Det är ett tips till dig då att göra detta. Jag ska också nämna att i bilen så satt också en snubbe som föddes i Rumänien under Ceausescu-tiden. Han lämnade Rumänien som 15-åring och jobbar numera i Sao Paulo. Och jätteintressant att höra hans idéer om kommunismen
och vart samhället är på väg. Och jag delade också bilen med en banker som en gång i tiden hade pensionerat sig, men hans fru tyckte att det var för jobbigt att ha honom hemma, så att han hade börjat jobba nu igen. Och att höra den här rumänska killen och den amerikanska North Carolina bankern sitta och diskutera världspolitik och världsekonomi. Alltså, jag vill bara uppmuntra, ta alla de här chanserna. Ta de chanserna och hitta folk som kan hjälpa dig att verkligen mentalt spränga din filterbubbla. Och så kolla upp det här med CRISPR om du inte redan har gjort det. Jag ska länka som sagt till undersökningen. Shit vad det händer grejer. Vilken härlig värld vi lever i.